second. Thank you.
Thank you.
sentire. Ma se stai controllando una scirofira, io vieni. Thank you.
Leo Panzar och assisten kommer från nummer 22, Alexander Larsson. 17.30 år är ni i den första redigerad utsikten 2-4 och även nummer 22 i Sarkliva. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Mazzino. Thank you.
1969 andra. Vi ser utsändning 4-4 genom nummer 4, Elliot Yngvesson. Sitt! Visa nu!